heter. Jag tänkte göra en haulvideo idag, för jag var inne i stan en liten stund med mamma idag. Och jag var inne i rätt så många butiker, men jag handlade grejer på Åhléns, Kicks och H&M. Så jag tänkte starta med att visa upp mina grejer jag köpte på H&M. Först köpte jag ett par pyjamasbyxor, bara ett par vanliga svarta. De fanns i en rad olika färger, men jag tycker att svart passar till det mesta. Men de kostade 50 kronor och jag tycker om att sova med pyjamasbyxor på sommaren. Speciellt shorts, det är skönt. Sen så handlade jag bara en nagellacksborttagning för min adoptivt slut. Så den kostade, det är H&M:s egna, så den kostade typ 30 kronor eller så. Sen så var jag inne en sväng på Kicks också. Det var ganska stökigt där inne för de håller på att bygga om. Men jag har länge letat efter en blending brush. Och för dig som inte är så bekant med ögonskuggsborstar eller borstar överhuvudtaget, så är det en borste för att sudda ut skarpa linjer och så när man gör smokey eye, alltså med 2-3 olika färger. Olika nyanser, så som brun som jag har gjort idag. De ser i alla fall ut så här. Det här är Kicks egna märke och jag har bara testat några gånger, men den verkar inte tappa hår och sådär, och det är väldigt bra. Det var gethår, så jag tror att den ska hålla länge och jag hoppas att den är bra, för jag har länge letat efter en sån här borste. Sen sist var jag inne på Åhléns och då handlade jag först 2 stycken borstar från Isadora. Jag behövde en puderborste och en rouge-borste. Jag hittade båda 2. De är utav ponnyhår, så det ska vara väldigt bra kvalitet. Och hon som jobbar där, hon var utbildad makeupartist och hon rekommenderade de här till mig utav de som fanns. De är väldigt, väldigt mjuka och de ger en väldigt lätt känsla, speciellt när man tar på puder. För eftersom borsten är så stor och fluffig så kommer det inte så mycket på borsten, utan det märks ändå av att du har puder, men det blir liksom inte kakigt eller det syns inte alldeles för mycket att du har puder på det, och det tyckte jag väldigt mycket om. Sen så köpte jag en likadan från samma märke, Isadora. Och det är egentligen en likadan fast lite mindre bara. Och man kan använda puderborsten till att applicera bronzer med också. Så det tyckte jag om. De har ganska långa skaft och det tyckte jag också om, för det känns mycket lättare att arbeta med dem då. Och jag kan rekommendera dem till dig som behöver borsten. Men puderborsten kostar 125 och rouge-borsten 120 kronor. För dig som tyckte det var lite dyrt, inklusive jag själv, så hade apoteket även en egen serie med borstar. Där de hade en sneddad rouge-borste som kostade 89 och en puderborste som var lite mindre och inte lika fluffig för 99. Jag skulle också ge dem här en chans om du inte känner att du vill lägga ut lika mycket pengar. Så det är ett alternativ. Sist inne på Åhléns så köpte jag en brush cleanser. När man ska rengöra borstar så tar man bara en vanlig pappersservett och sprayar på. Sen gör du bara cirklar med borsten i pappret tills du ser att till exempel rougefärgen eller pudret kommer ut och ner på pappret. Och sen gör du det tills det inte kommer någonting mer, så vet du att den är ren. Den kostade 69 kronor och det var riktigt bra pris. För jag vet att de här kan kosta upp till 200 kronor. Så det är också ett starkt tips till dig som har mycket borstar som inte riktigt vet hur du ska rengöra dem. Det var allting som jag köpte idag. Jag köpte även lite underkläder, men det känns lite så här att visa upp det. Så om ni tyckte om min sminklook idag så kan ni kommentera, eller om ni har några förslag på vad ni vill att jag ska göra för fler videos. Och glöm inte att prenumerera också och länka vidare till dina vänner. Ses nästa video!